Peter Linde, välkommen till Turnéliv. Tack så mycket, Joakim. Vi har ju stött på varandra lite i två år då under åren så här, och det jag egentligen vet är att du är en multiinstrumentalist så där, va? Men vad står det på visitkortet egentligen? Jag satt och funderade på det där för några år sedan. Underhållare tyckte jag var ett väldigt bra, en bra benämning på det jag håller på med. Ja, nej, det är klart. På något sätt. Så att, musikant tycker jag är ett härligt ord också. Ja. Nej, men musiker, det är lite stramt sådär. Det är lite symfoniorkester. Lite sitta och titta ner i noterna. Enkom liksom, bara ner i... Och musikant är en sån där du ringer mitt i natten och ska vi jamma lite? Ja, jag kommer. Ja, just det. Musiker, vilket instrument spelar du? Då är det musiker. Men musikant spelar man allting, eller hur? Musikant, ja, är det gatumusikant? Det är inte för inte det som har liksom bastrumma på ryggen och så, sån pedal och sen så gitarr, ja, och sen trumpet samtidigt då. Ja, precis lite grann. Det är en multimusikant. Nej, men man kan ju vara både musiker och musikant, och ibland i vissa sammanhang, lite seriösare sammanhang, så kan man... klocka det där musiker. Ja, men idag var jag lite musiker. Det var roligt. Trumpet, det här var lite... är ju ganska seriöst. Ja, trumpet är ju lite mer seriöst kanske. Och det var ju inte meningen att jag skulle spela trumpet i offentlighetens ljus från allra första början. Hur började det då? Var nog ett instrument som jag skulle ha för mig själv sådär, för det är ganska krävande. Men så fick jag ju då jobb i dansbandet Aladdin i Göteborg 1988. Ja, ett litet ögonblick då bara. Ja, ska jag visa det här kortet här. Först så ställer jag skärpan där. Du ska snart få se detta. Ja, det är fantastiskt. Den här frisyren går man inte miste på. Till mitt lilla försvar får jag säga att det var väldigt, väldigt tidstypiskt. Och det var väldigt, väldigt inne. Och man såg helt rätt ut. Men det ser helt rätt ut allihopa här, faktiskt. Precis. Man har väldigt svårt att tro att det var liksom någonting som var på allvar, men det är det man saknar, det är axelvaddarna faktiskt. Jo då, men det är axelvaddarna, det är den midjekorta kavajen. Men när var detta? Detta var 1988. Oj. Det var ju så att jag är ju, som du vet, trummis från början. Trummis och sångare, det är liksom min grund i det här musikaliska. Mm. Och så fick jag förfrågan om att börja jobba som sångare i detta heltidsturnerande, väl etablerade bandet Aladdin från Göteborg. Det var ju ett band som min far var med och startade också. Exakt. Som tyckte, ja, precis. Och det är liksom allting går i vartannat på något sätt, vilket vi kommer att upptäcka säkerligen. Men i alla fall så fick jag förfrågan om att börja som leadsångare där. Och då spelade jag ju akustisk gitarr och sjung lead. Och stod längst fram plötsligt. Och ifrån att liksom inte ha stått längst fram alls nästan, så skulle jag göra det på heltid, ett professionellt band, och åka land och rika runt i liksom en kraftfullt välbokad turnéplan. Och inte på ditt huvudinstrument då egentligen heller? Nej, egentligen inte då. Sången blev ju, eller hade börjat att bli ett huvudinstrument då, men jag hade ju tryggheten bakom trummorna lite grann. Så att, men där stod jag liksom och frontade, vilket i och för sig inte har varit något problem för mig. Nej, jag tänkte säga det. Också, så att, men då fick jag nämligen frågan, så här, har du något biinstrument som du kan komplettera med här? Och tänkte, ja, men då tar vi väl chansen. Trumpet, ja, men det är ju perfekt, tyckte de. Men trumpet kunde du innan, nu måste jag kunna det innan såklart. Ja, visst, jag hade det som mitt lilla egna hobbyinstrument, va? Mm. Och det var så tanken var att jag skulle ha och spela själv och liksom kanske roa mig lite tillsammans med andra och jamma ibland och sådär. Men då blev det liksom plötsligt allvar och jag fick börja öva ordentligt. Och sen stod jag på landets scener och spelade solotrumpet på ett x antal låtar och sådär. Så att, det var väl jättebra. Vilket gjorde att jag kunde liksom lägga trumpet lite grann till min samling på lite mer allvar. Men Aladdin var ju ett dansband sådär. Trumpet i dansband är ju väldigt ovanligt. Så där enda jag känner till är Kai Bonds. De vet jag hade trumpet till exempel. Det var att kika på det. Gamla Kurt Hagers hade trumpet. Aha, okay. Och lite annat. Det var ganska vanligt förr, tror jag, 70-talet, och även så där så hade de en trumpet och en sax. Jag tänkte ju saxofon, det är klart. Det har man sett med, men trumpet, ja. Ja, det är ju fräckt. Alltså, det var ju enormt uppskattat ute på dansrestaurangerna och på krogarna. Så det var det ju. Det var ju väldigt vackert. Och spelar man en smäktande låt på trumpet så liksom... följde ju en och annan tår på damerna. Nej, men lite sådär, va? Det var så vackert. Och när någon fyller år så är det självklart med en fanfar då. Såklart. Ja, visst. Vi har en sån fyller här. Ja, bukor och trumpeter. Men var det någonting som du har lärt dig i skolan sådär? Det var ett sånt typ av instrument?
Nej, det har jag inte gjort. Det enda lektioner jag har tagit är på trummor egentligen. Aha, Men sen kom jag ju från en musikfamilj där min morbror var yrkesverksam i hela sitt liv och var trumpetare bland annat på Malmö symfoniorkester. Ah, ja, men då var det nära till hans ju. Ja, och min morfar var musiklärare och musiker hela sitt liv. Han hade också fuskat lite på trumpet, men han kanske hade andra huvudinstrument. Men, så det där trumpeten fanns liksom i familjen. Ja, låg trumpeter och strösslare över hela huset. Ja, det gjorde det. Och på somrarna, när jag var tillbringade somrarna med min morfar och mormor ute på landet på Aröd vid havet, så hade morfar då fyllt hela lillstugan, som det hette, med olika instrument av alla tänkbara slag. Det var basuner och tromboner och bastuner och trumpeter och saxofoner och allt. Så jag hade ju regniga dagar, så satt jag där inne och försökte få liv i de här grejerna. Mm. Han ni spela ihop någonting sådär, eller så? Ja, det han vill göra. Absolut. Han spelar med både min morfar, min morbror och ytterligare en morbror som gick bort ganska tidigt. Början på 80-talet så spelade jag trummor i någonting som heter Backamo-sextetten. Okay. Bevarande utav gammal brunnsmusik. Jättekul att spela på trummor, alltså fantastiskt skojigt. Vad är det brunnsmusik? Vad är det för? Det är musik som de hade inom militären. Ja. Från början. Så det var sådana 91-uniformer som man satt i då, va? Och så satt ju de här mässingssextetterna och spelade underhållningsmusik när societén gick och drack i brunn, bland annat i Ronneby brunn och lite sådana kurorter. Ja. Så satt de och spelade lite grann, och så gick de och snurrade på sina parasoller. Jag spelade för kungen i Stenungsund 1980-82 någonstans. Så att, då skulle det vara en liten sån militär del liksom. Med de här 91-uniformerna och det här var ju ett litet härligt pittoreskt inslag i många olika sammanhang då. Jag menar, de kläderna vi hade i Aladdin där liksom. Ja. När vi gick från och till scenen så kunde de ju ropa beställningar liksom på dem. Det ser ut som servitörer här. Ja, våra gitarrister, Jalle, vet du, han var så jävla stolt över den där. Nej, du vet, första gigget vi hade på Generalen i Göteborg, så han, fan vad fräckt alltså, han vill gärna gå ut då, du vet. Ja, visst. Titta om det fanns lite då, han vill gärna gå ut då, du vet, så här. Och det första som händer när han är på väg, han tänker, jag går fram och stämmer gitarren. Så första som händer, första kommentaren är så, Håmanstern, får jag beställa? Och han är helt knäckt, kom in i låten. Liksom. Vilket nederlag. Jag ser väl inte ut sådana jävla, vad fan är det? Ja, så att, men det är klart, det var ju ett mogen band, så det var ju alltid kavaj och slips. Och, ja, visst. Och då, slips var ingen som tyckte om, så då checkade vi de här. Och man hade precis kommit midjekorta sådana servitörskostymer. Liksom. Just det, och så med det fluga har ju alla där då, förmodligen. Och fluga också, ja, precis. Och maggördel hade vi också. Liksom. Just det. Men det kunde jag stå ut med, för det var liksom ändå tidslöst färgmässigt. Annars så sydde ju alla kläder själva, så där, du vet, farsan. Han köpte ju träningsoveråler, svarta, och så köpte han en jätterulle med silvertråd, och så man sydde sån här revär på alla kläderna då. Det var jävligt träck, så hade vi sån silvertråd i 10 år sedan efteråt. Och hoppa hopprep med och till tennistrainer och allting sådär. Men vad tror du nu, för det är lite intressant hur man börjar spela sådär, vad tror du det kommer sig att man faktiskt börjar? Är det tillgängligheten till instrument eller liksom, eller att man får höra mycket musik i sin uppväxt sådär? Jag tror ju mycket på det här med gener, och sen tror jag mycket på det här då liksom, om du har tillgång till instrument och om du får höra mycket musik hemma. Jag menar, jag har ju levt musik sedan jag var riktigt liten, så handlade allting om musik och det pratades musik och det var musik, och jag ville ju väldigt gärna vara med och titta när de repeterade olika orkestrar. Så att, jag menar, jag slukades ju upp av detta liksom redan. Så jag brukar säga att jag vet inte om jag började lära mig cykla eller spela trummor först. Va? Det var... Nej. Så för min del så gick det liksom rakt, det kom liksom som en naturlig del av hela mig, som någon del på kroppen liksom. Ja, för jag vet ju att dina barn spelar ju och är musiker allihopa, vad jag förstår, eller? Ja, ja, min son Jakob Linde, han var ju likadan som jag, kan man säga, när han var 1,5 år. Så blev han lite, ganska lugn och sansad som barn, och fortfarande för övrigt. Men han var ju sån att när det var musik så gick han fullständigt, man hade inte kontakt med honom där.
Och sen när det slutade så blev han lite orolig. Sätter man på musik igen så var det bra, va? Och sen var det bara liksom musik överhuvudtaget. Det har varit i hans värld. Alltså överhuvudtaget intressemässigt, musikmässigt. Allätare går in och kollar allt. Och idag jobbar han ju som kompmusiker och frilansande trummis. Så är en av de bättre. Men det kan man ju skilja på generna då såklart. Men, ja, det är klart. Men det samma... låter ju för enkelt nästan. Ja, kanske. Men alltså klart man uppmuntrar också då, va? Mm. Och jag menar, min dotter, hon spelar piano och är mycket duktig sångerska, har varit ute och jobbat med det, och det. Jag tror att det färgar av sig att det pratades mycket musik, det var mycket instrument och de fick chansen att spela på olika grejer. Och Jakob fastnade ju för trummorna väldigt, väldigt tidigt. Och... jag tänkte på det, du vet, Mozart, om han hade vuxit upp i djungeln hos något naturfolk sådär, du vet. Det hade han ju inte blivit några symfonier oavsett hur mycket han hade det gena. Ja, kanske har blivit djungeltrumma eller något. Ja, det kanske. Eller spelat, ja. Lirat på lianer eller något. Men med den här dansbandssvängen då, med alla din här, kan man säga att det började där? Ja, det var trumpeten som började där. Ja, det kan man säga. Det var ju då lidsång och trumpet, akustisk gitarr, men framförallt lidsång. Och vad tog det vägen sen och vad hände med dansbandandet där, den perioden? Alltså jag jobbade med dansbandet Aladdin i ett år och det var ett sånt oerhört intensivt år som jag brukar kalla för min musikaliska grundutbildning nästan. Det var heltid ni spelade då? Eller? Ja, det var heltid. Vi jobbade något vansinnigt mycket. Ja. 16-18 dagar i månaden, va? Så man var hemma söndag, måndag i princip. Va? Ja. Så att vi var, jag vet inte hur mycket vi hann med det året, vi var bland annat i Gran Canaria och spelade 2 veckor på Beach Club som vikingarna hade på den tiden. Veckan senare befinner vi oss i Sälen och spelar after ski och spelar på Högfjällshotellet. Sen var vi liksom en vecka i Borlänge, sen var vi nere i Hanuhus i Skåne. Jag menar, man fladdrade runt och gjorde tusentals grejer. Alltså det gick så snabbt så man hängde inte med själv. Liksom. Men det är väl lärorikt såklart, man blir ju bra på sitt instrument och är bra på att packa upp och packa ner. Ja, men oerhört. Man tillhörde ju mer Transportarbetarförbundet där musikerförbundet. Ja, visst. Det var ju... den lilla tiden som folk ser den på scen, den är ju inte speciellt lång egentligen. Nej, även om den är lång just när man är där. För det är, som dansband spelar man ju 4 gånger 45 minuter. Jo. Folkparkerna spelar man 1,5 timme och så var det 1/2 timmes korv och kaffepaus och så en timma till eller vad det var. Vad hade ni för transportmedel förresten? Hade ni buss eller släp? Vad hade ni? Ja, vi hade en sån Mersa-buss från början som man kallar för kakburk eller hippie-container kallades de också. och sen blev det ju då en turistare, lång rackarsbuss med sängar. Jaha, ni hann med en sån alltså? Ja, vi hann med en sån. Tiffany-killarna var ju gamla kompisar till mig. Precis, Tiffany, var inte det delar av gamla Crazy Vision som de hette? Jo, det var gamla Crazy Vision. Ja, det var helt och hållet det, ja. Absolut, och de hade ju börjat spela dansmusik för att dra in pengar till just rockkarriären som de skulle göra med rockbandet Crazy Vision. Låg ju på Europatoppen med någon låt där. Och Bjarne Lundqvist hade ju ett finger med även i det spelet och tyckte det att killar, ni får spela dansmusik vet du, så ni får in lite pengar. Och, ja, jag visst. Och det gjorde de. Och sen var det bara att när de hade börjat dra in lite pengar och sådär så tyckte jag bara, fasen, det är ju kul. Ja. Vi har ju gig och vi får ju bra gager och sådär. Va? Så att, och då fick jag gå tillbaka till trummorna i alla fall. Det var dit jag skulle komma. Mm. Så då tänkte jag, men jag tar en sväng på det också då. Så att jag får erfarenhet och rutin på att trumma och sjunga på heltid också. För när började dansbandsbranschen förändras så här radikalt? Jag tyckte att under de åren som jag var med så började man skönja en förändring och riktigt hur den förändringen skulle se ut eller hur den skulle bli. Det, för det gick ganska fort där de här åren, tycker jag. Med liksom, för jag vet 1988 i alla fall när jag började, då var det 2500 heltidsturnerande dansband i Sverige. Jesus. Så att man mötte ju varandra på fikaställena och man morsade och man åkte hem i karavaner på nätterna ibland på lördagnätterna och likadant man kunde träffas ute på turné och ha lite party och sådär. Trevligt, vet. Man mötte varandra på motorvägen sådär, man såg, där kommer Lasse Stefans där. Ja, men det var så liksom, och det var ju en skön grej liksom, en samhörighet som också fanns mellan alla band och alla delade ju samma vardag. Så att, det som var det stora på 80-talet var nog, jag menar, vi åkte ut på tisdag. Och då kunde vi åka till stadshotellet i Katrineholm. Och så kommer man in där en tisdag och så är det rena lördagsstämningen. Va? Det är fullt med folk och det är kö utanför och det är ett fruktansvärt drag inne på krogen.
Och sen dagen efter åkte man till nästa Folkets hus i Motala kanske, och lika mycket folk där. Mm. Och så höll det liksom på, och sen kom man till bland annat då, vet jag, var i Kalmar på Sandra, som var ett jättestort ställe som hade något disco, och de hade kombinerat med allt möjligt. Där kunde det liksom vara 1000 pers och sånt där en torsdag, fredag, lördag. Jag bara, det var hur mycket folk som helst. Och sen var de i någonstans lite grann i alla åldrar också. Mm. De var ju i våran ålder och uppåt, så att säga, uppåt 65 kan jag tänka mig, 70 där någonstans. Så att det var en väldigt bred publik liksom, som tyckte om samma sak och hade då gemensamt att dansa. Men inte minst också att man gick ut och umgicks och drack ett par pilsner, käkade lite gott och garvade och hade kul ihop och sådär. Mm. Och det är väl det jag stöter på när jag är ute idag, när jag kör coverband istället. Va? Mm. Och det är på något sätt så att vi pratar om vid något tillfälle. Att det är väl det som är det som var dansbandens grej då på något sätt. Att, för där är ju lite mer alla åldrar och även de yngre och står och hoppar och studsar och sjunger med. Och släppa löst lite med sina kompisar och dansa och dricka och äta och ha kul och garva. Va? Så där tror jag liksom det finns kvar, fast i den formen på lite annorlunda sätt, men ganska... Ja, vad ska man kalla det? Coverband, säger man? Ja, lite mer så. Jag menar, cover spelar ju alla band. Så att ja, visst. Jag menar det. Det är ju det som är... Nej, men det är väl det här man kör. Jag har ju ett band som heter Mega Boys idag. Mm. Som har haft det de senaste 20, drygt 20 åren. Och det är väl så att vi kör mycket slager... Mycket, alltså de här amerikanska coverlåtarna, de här odödliga klassiska partylåtarna. Mm. Mycket, vi kör mycket medlin då, där man plockar ut refränger, mycket slagermedlin. Vi hade en slagershow på Marstan för ett x antal år sedan där vi började med det. Och på något sätt den moderna svenska folkmusiken, tycker jag. Ja, det är sant. Ja. Jag visste ju inte så många som egentligen spelar slager rakt upp ner. Nej, det är det inte. Utan, och sen när man gör det som vi är lite koncentrerad för, när man tar bort verserna kort och gott och så smäller man ihop alla de här kända refrängerna på Piccadilly Circus och Eloise och Högt över havet skulle jag ha sagt, och alla de här, du vet, och folk som har fått lite i sig och ute och kan alla låtarna, och det blir liksom en mass, det blir som en massallsång liksom. Vi har ju hoppat över en viktig grej efter dansbandseran, och det är ju Janne Lukas också. Ja, Janne Lukas. Hur hänger detta ihop då? Hur sprang du på honom? Alltså, kort och gott kan man ju ta en lång historia och komprimera den till att vi började ju spela rock'n'roll med Gert Längstrand redan 1987. Mm-hmm. Fick våra rockskola där och kompade massa olika artister, bland annat. Och vilka var det? Det var jag, en kille som heter Claes Insulan, en av mina gamla vapendragare, ja, Janne Hellberg och någon musikant till som vi hade där. Då var vi uppe i Lidköping 1987, spelade med Gert. Mm. Och då var det en sån här våg som kom med poppers, och det skulle vara 50-tal igen och grejer. Och vi visste ju inte mycket om det där egentligen, vi var ju 21, 22, 23 år någonting. Och hamnade bara mitt i detta och hade en helt galen, underbar utbildningssommar där vi fick kompa både Rockragge, Lite Gärad, Svenny Hedlund och en massa sådana. Ja, kul. Och sen jobbade vi vidare med Gert, och då pratade Gert alltid om att ja, men Janne, skulle vi ta med lite grann, för han är fortfarande grym på pianot och det där. Och jag visste ju mycket väl naturligtvis vem han var så där. Ja, och Lukas är härifrån, härifrån menar jag, alltså Göteborgstrakten så, eller? Han är från Göteborgstrakten, ja, precis. Så han är, tror han är från Frillesås eller något sånt där, Kungsbacka från början. Mm. Men han bor i Krokarna, så att... Och då var det så någonstans 1900, pratade vi om här, 98 tror jag till och med att det var... Så skulle vi göra det var någon festival eller något jobb någonstans, något torg runt Göteborg här som skulle ha något jippo, och då skulle vi kompa Gert, och så sa han, nu tar vi med Janne på detta också. Det var då första mötet med Janne. Och då liksom blev vi liksom, hittade vi en feeling där, så att vi började boka lite gig med Janne, bara med Janne. Och sen rullade det på jag tror en 12-13 år, någonting sånt där. Och vad var det för repertoar då? Det var hans gamla klassiska låtar? Ja, precis. Det var den showen han hade kört i parkerna då, i samband med Växeln Hallå, som kom 90, eller då på 80-talet där. Ja.
Så det var i princip samma repertoar, lite uppfräschad kanske. Men, och gött när man kan leva på det en hel karriär, liksom en uppsättning låtar sådär. Ungefär som Flamingokvintetten, de har också kört samma låtar i 60 år. Ja, precis. Och folk vill inte höra något annat heller, de vill höra de låtarna nu, det är så. Ja, men det är det, vet du. Mm. Jag menar, vi spelade vid något tillfälle på Chalmers, kommer jag ihåg. Och där var det liksom chalmerister. Jag tänkte, vad ska de ha Janne Lukas här för? Liksom, var det var kanske inte det. Jag tänkte, ska vi dit? Liksom? Och, ja, vi åkte dit och lirade. Och de var fullständigt in space på växeln Allå. Alltså, jag tror vi spelade den 3-4 gånger den kvällen. Och de var lika vilda varje gång och tyckte det var, ja, det var helt... Ja, det är väl den låten alla frågar. Först, när kommer växeln Allå? Ja. Mm. Och där lägger vi ju liksom alltid sådär lite små tycket i slutet som näst sista låt då, så att de måste stå ut med resten också. Men det går bra med Janne för att han har bra drag i pianot och är fortfarande grym teknisk och har ett enormt sväng alltså. Men vad gör du under tiden? Alla andra spelar antingen så står de på en balkong och kör live-sändning från balkongen med något dansband eller så spelar de innan skiva. Eller så här, vad gör man liksom? Alltså, musikaliskt så är det ju inte mycket att göra idag. Jag har ändå gjort ett antal spelningar i år av lite skilda slag i och med att jag ändå då har olika... Jag har en ganska stor bredd på det jag kan vara med på liksom och sådär. Mm. Men sen har jag i grund och botten en heltidsanställning på tidningen Ale-Kuriren i Ale. Så att jag är inte beroende av att liksom helt beroende av att spela. Men att hålla igång sitt instrument och så här med trumpet, man måste öva på lite då. Ja, och man måste göra det och det är svårt och det jag pratar med kollegor också. Alla säger likadant att det är så tråkigt att öva när man inte vet att det är någonting på gång eller så. För det gör man normalt inte, har man liksom inte en tradition av att man övar på sina instrument. Nej, visst. Man spelar så pass ofta så att när man är ledig så är man ledig liksom. Ja, just det. Och man intog nästan det nu också, att ja, men det är inga gig så då behöver jag inte spela. Men är turnerade musiker och dansbandsmusiker då Sveriges bästa musiker egentligen? Eftersom de spelar så mycket, man behöver inte ens repa, man spelar ju jämnt. Det är ju lätt att komma upp i 10 000 timmar då när man spelar dansband i 40 år. Absolut. Ja. Nej, men jag vill nog hävda det att på något sätt så får man ju en helt otrolig rutin som man ju inte får om man inte spelar så mycket som man ju faktiskt gör. Va? Mm. Jag menar, 4 timmar per kväll, 16 dagar i månaden. Jag menar, det är ju att öva på sitt instrument hur mycket som helst. Ja, vi ska ju sova också sen, emellan så att jag hinner inte. Ja, man ska ju försöka hinna sova och ta sig till nästa gig och sådär med. Nej, men jag säger det. Och just, om man ska överleva som musiker i Sverige idag så måste man ju klara av att spela, i princip kunna spela alla musikstilar godkänt. Sedan behöver man liksom inte kanske tycka om, jag hade en mamma som spelade massa dansbandsmusik hemma när jag växte upp och jag tyckte ju ingen vidare om det där kan jag inte säga. Utan jag ramlade ju in då, jag ramlade in i det bandet som du var med och startade en gång där, Joakim. Just det. Ja, vad heter de? Bolero heter de, just det. Ja, precis. Så där ramlade jag ju in och då var jag lite sådär, ska jag hålla på med detta? Jag höll ju på med rock och det var... Rock'n'roll höll man på med och jag var även intresserad av jazz. Och sen så tyckte de att vi får åka ut i buskarna och spela på lite privatfester och man tjänar pengar. Och, men då gör vi det. Så det var ju min ingång så att säga till varför jag hamnade i dansbandsbranschen. Ja, det är ju precis likadant för mig egentligen. Vi startade ju också rockband och det fanns ju ingen som ville lyssna på de hemmagjorda låtarna såklart. Liksom. Det fanns ju ingen publik, det fanns ju ingenting. Ja, så att visst, och då försökte man ju, som du kanske kommer ihåg, försökte man ju trycka in lite grann utav det där man tyckte var, lite smyga in det sådär va? Ja. Så att det var väl det, och jag är jättetacksam och glad för att jag fick komma ut och göra, för det fanns inget annat sätt på den tiden att lära sig det här jobbet. Frågan är vad som är motsvarigheten idag, du vet. Jag har ju också barn som spelar sådär va, och man... Livespelandet är ju egentligen det som är den bästa skolan. Det upplever man själv i alla fall. Ja, men det har kokat ner detta så tror jag det är de coverbanden som finns idag. För det kommer ju även yngre människor och yngre musikanter som startar upp coverband och vill spela hits som alla i alla åldrar tycker om. Ja. Och tack och lov så plockar de upp lite av det senare som kommer. För
inte bara spelar det från 80- och 90-tal utan även plockar in mycket av det som är bra som kommer idag då, va? Vilket jag tycker är skitkul att höra. Ja, så att jag tror det, för att det måste ju finnas ett behov av det man har att erbjuda, va? Jag menar, vi kan ju starta ett band, du och jag, några stycken till, och så tycker vi själva att det är ju fruktansvärt bra, va? Ja. Men då får vi låsa fast folk i stolarna om de, visst. För att de ska förstå storheten i det vi har och kommer fram till, va? På något sätt. Så att, jag såg det, det var två ringar som en illustration så här. Vad du själv gillar och vad publiken gillar och vad du ska spela, det är det där det överlappar lite grann liksom. Jag fortsätter så fort det ordnar upp sig här och vi kan börja åka igen, så kommer jag finnas där ute någonstans i mina olika konstellationer och spela musik, vilket jag tänker hålla på med ett x antal år till, eller så länge jag tycker att det är kul, va? Ja, det är klart, det är väl någonting man inte behöver sluta med egentligen. Alltså, nej, spela nej, kan man nej, precis. Och just inom musiken så är det ju som jag brukar säga, att just i musiken är det så unikt och fint ordnat att där har man jämnåriga kamrater i alla åldrar. Och man har nytta av varandra. Liksom. Ja, visst, att, visst. Sen har jag en teori om att när min generation, eller våra generation, blir pensionärer sen framöver, så kommer ju liksom inte tedans eller du vet pensionärsdans med kaffe och mazarin gälla på tisdag eftermiddag, utan nej. Jag tror ju att det blir en sån här after work för oss en, två gånger i veckan med hamburgare och pilsner. Och så vill, och så vill vi ha trubadur eller coverband. Mm. Det var som jag sa till Bosse Liljedahl där, alltså när jag var liten så trodde jag att när man blir gammal så lyssnar man på dragspelmusik. Ja. För det gör ju äldre personer. Ja, visst. Men jag visst. Har inte börjat än. Nej, jag tror inte att jag kommer att börja. Jag väntar på after worken istället. Alltså, jag tror att after worken kommer att bli lite gig här om en 10-15 år. Det är nog inte för jag tror att den generationen vill ju ha det så. Och kanske vill de ha det med sig ner till Spanien eller till vad det nu är de ska bo. Att, jag tror väl att vi kan åka runt och spela Piccadilly Circus ett tag till. och sen ska vi damma av Janne lite till. Vi ska köra igång och göra lite gig igen. Fint avslut på detta, Peter. Härligt, tack så länge, härligt. Så hörs vi vidare då. Ja, men det gör vi. Ha det bra. Ha det så gott. Hej så länge. Hej.